Patrik Eriksson heter jag, är lärare på skolan. På skolan så erbjuder vi eleverna att välja engelskinriktning, SO-inriktning eller NO och matteinriktning. Jag heter Daniel Engstrand. Jag läser engelskinriktningen på Fribergsskolan. När jag ska bli större har jag alltid tänkt mig att jag ska bli försäljare, internationell försäljare. Och då måste man ju kunna språket bra. Då tänkte jag att Friberga var bästa valet. Jag tycker att engelska är ett viktigt ämne och man har mycket nytta av det, som att nästan alla av världens befolkning pratar engelska, eller många. Och så därför kan man ha nytta av det. Mitt namn är Filip Daberius och jag går i Fribergsskolan. Jag har valt matte NO. När jag först hörde om kemi och fysik och sådär så tyckte jag det lät väldigt häftigt. Och jag vill veta mer. Jag vill veta hur saker är uppbyggda, jag vill labba, få reda på hur ämnen reagerar och väldigt mycket sånt. Och det tycker jag är coolt. Jag heter Jessica Lopez och jag går i Friberga och jag sjunger i Nias kör. Det bästa det är väl att det blir liksom en gemenskap utanför liksom klassrummen och att man får vara med folk från andra klasser. Man är oftast med sin egen klass och sin egen mentorsgrupp och sådär, men det här, nu är det en blandning av liksom hela årskursen. Alla får en chans att liksom visa sitt intresse för musik och alla samarbetar, sjunger och det blir oftast jättebra så att man liksom får fram glädje i musiken. Stämningen på skolan är väldigt bra. Och man känner sig väldigt trygg och sånt. Jag känner mig trygg här på skolan i varje fall. Och de flesta ser ganska trygga ut på skolan. Det är ingen som så här, mobbar eller något. Alltså den stora fördelen är ju att man får ju chansen att bredda och fördjupa sina kunskaper i de ämnena som man har valt inom den inriktningen. Och det är det som är den stora fördelen. Man kan också jobba med andra arbetssätt som gör att det blir lättare att ta till sig kunskaper. Men det är intresset som styr och ska styra och det är därför vi erbjuder dem. Nu förra veckan så åkte vi till DN-huset och vi har åkt till så här, kyrkor och synagogor och sånt där. Att man får liksom uppleva det mer än att sitta, eller man får mer information än vad man får om man sitter och läser i en bok till exempel. Jag lär sig kinesiska. Jag tyckte det lät så här spännande och så, eftersom att det är så här ett väldigt stort språk och det finns inte så många som kan det heller, så det är lite så här annorlunda. Jag ska åka till Spanien, Campello. Jag känner mig väldigt spänd och men ändå, jag har längtat efter det här jättelänge. Jag hoppas att jag kommer i en bra familj och får lära mig språket lite mera, eller öva. Och att jag får äta god mat.